ROG GLADIUS! Gladius, ja! Gladius. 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 Gladius! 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 Nu är vi mycket nära min perfekta mus, för nu är ROG 3 här. Både i en trådbunden variant och i en wireless-variant. Och där framför allt wireless-modellen är den som har fångat mitt intresse. Och i den här videon ska jag prata om varför jag tycker det här nästan är min perfekta gamingmus, och varför den också är min nya gamingmus, men också vad jag inte gillar med den. Jag kan börja med att jag faktiskt använt föregångaren till den här, Gladius 2 sedan den hade release och är mycket nöjd med den, mycket på grund av formen. För den här är en lite högre mus som har dels en högeranpassad ergonomisk utformning men som framför allt är lite högre och lite fylligare än många andra modeller på marknaden. Den här funkar ju till alla grepp, men är framför allt väldigt bra för PornGrip om man har lite större händer, mellan till stora händer skulle jag säga. Då då finns det inte så många modeller på marknaden som verkligen ger en sån här helgjuten omfamning av musen. Men det tycker jag man får här med Gladius så att de har behållit det generella formspråket är för mig det största. Men de har gjort väldigt många förbättringar ställt mot föregångaren. Till att börja med som gjort om bygget något. Designen där vi dels har bättre upphängning för vänster och högerklicken. Själva knapparna är lite kortare men framförallt mycket tajtare i vänster och högerklick. De har också tagit bort gummit här på sidorna och istället räfflat plasten för textur för bättre grepp. Detta är i linje med deras tidigare satsning eller generella satsning med Gladius-serien på att ge bra livslängd. Så dels då att inte det här slits ned, men att de också fortsatt har utbytbara brytare. Och detta kan du göra en ifall du bara vill känna på en annan typ av brytare eller för att förlänga livslängden. De också är under till nya PTF-escates som ger riktigt bra glid. Plus att det ingår en helt ny uppsättning som också det adderar till att förbättra livslängden. Och här under till så har vi också en ny sensor. Den har en naturlig upplösning på 19 000 DPI men kan gå hela vägen från 100 upp till 26 000 DPI genom uppskalning. Något annat som jag också skarpt gillar med de nya modellerna är de nya sladdarna. Vi har Paracords lättviksvarianter med väldigt bra böjlighet och vi har det både på den trådbundna varianten och den löstagbara laddkabeln till den trådlösa. Så stort tumme upp för det. Sen har jag också lite neutrala nyheter. Till exempel att vi har ett ROG-mönster på vänstersidan med RGB igenom och att vi har RGB på loggan samt i scrollen. Vi har också en DPI-knapp här. Jag gillar att den är så liten och väldigt svår att missklicka på. Men den här kan då byta mellan olika färdiga lägen alternativt om vi håller i den och rullar på scrollen så kan vi ha lite mer precisa on-the-fly-justeringar. Men under till så har vi också olika profiler vi kan välja mellan med en dedikerad knapp. Och de här profilerna kan vi ställa in i Armory där vi däribland har RGB vilket den gör från början. Om du inte konfigurerar dem så byter de bara mellan RGB. Men om du går in i Armory, justerar de här profilerna så kan du också ställa in annat, till exempel lift off distance Det är nyheterna alltså som rör båda modellerna. Men vi har ju båda en trådad och en trådlös. Den trådade modellen väger in på 79 gram medan den trådlösa väger in på 89. Det här är ju inte marknadsledande låg vikt men du får också ha i åtanke att den här är större än många andra modeller. Kikar vi till exempel på e inriktade PUGIO 2 wireless så är den här markant högre och fylligare så densiteten är fortfarande låg på den just för att den har större volym så den känns ändå som en lättviktsmus, bara att den är större. Och de 10 extra grammen i den trådlösa gör verkligen skäl för sig för här har vi gott om funktioner. Till att börja med så har vi tre olika anslutningsmöjligheter. Vi har då den löstagbara USB-C, tack för det. Sedan så har vi både Bluetooth och det är Bluetooth med fast pairing med upp till tre enheter som vi snabbt kan alternera mellan och att vi då har låg latens 2,4 GHz för gaming. Och Vi får olika batteritid beroende på vilken av de två lägena vi använder samt ifall vi använder belysning. Så wireless-modellen gillar jag skarpt just för att den ger en väldigt bra kombination av funktionalitet, hög prestanda och en grymt bra form med en bra vikt. Men vad är det jag ogillar med dem då? Jo, till att börja med så gillar jag inte helt att de tagit bort gummit på sidorna. Den här plasten känns förvisso bra och ger hyfsat bra grepp, men det blir lite svettigare i och med att det är plast istället för gummi. Så jag hade kanske föredragit utbytbar gummi istället för plast. Men det är ge och ta, för det här kommer hålla väldigt mycket bättre än gummi och förbättra livslängden på musen. Det är bara att jag hade velat ha någonting att klistra på eller något liknande. Och sedan så har jag en supermärklig feedback. Det här är kanske inte negativt. Det är bara någonting som jag tänkte på. Det är att frekvensen på scrollhjulet är väldigt tajt. Alltså att det klickar väldigt ofta när man scrollar. Och detta ger mig en så här bara konstig sensation i fingret, lite som att det kittlar i fingret. eller att det ja, Somnar kan jag inte säga, men ja, det känns bara lite weird att scrolla de första gångerna. Det vänjer man sig snabbt vid. men det är bara så här Liten detalj som jag vill poängtera. och Sist ut så vill jag prata sidoknapparna. för Jag hade föredragit ifall de stack ut mer eller var lite mer trubbiga. För de är väldigt platta. De har förvisso en grynig finish på sig så att de ger ett skönt grepp. Och de har en liten skarv så att man ska kunna skilja de två åt. Men trots det så är de lite för platta, lite för lika varandra så att det inte är så här supernaturligt att känna vilken som är vilken. Plus att jag tycker den främre sitter lite för högt upp. Den hade gärna kunnat böja ner sig lite så att man når den bättre vart man en har tummen. Men ingenting av det är en dealbreaker för mig utan det här kommer bli min nya gamingmus. Jag gillar verkligen vad de har gjort här. För till att börja med, formen är helt underbar för någon som har lite större händer och som gärna kör palm grip. Men funkar också väldigt bra för andra typer av grepp. Men det är framförallt att den har den här bulan som verkligen är bra stöd in i handflatan ifall man lägger handen på, som jag älskar, fullkomligt älskar. Och att vi nu har fått det med väldigt många andra trevliga nyheter om väldigt modern och högpresterande gamingmus här i Wireless-modellen gillar jag skarpt, så ja, det här blir min nya gamingmus. Och den finns som sagt också i en trådad variant där du skalar bort 10 gram och kanske lite grann på prislappen. Vem vet? Och Det var mina tankar om ASUS ROG Gladius 3 och Wireless. Har du också några tankar om dem får du gärna kommentera här nedan där du också är varmt välkommen att ställa frågor. Vill du läsa mer om dem så hittar du länk här nere i beskrivningen. Men annars får jag ta tacka för att du tittar. så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera, gilla videon och så vidare.